tillbaka ungefär. Det var illa på myrarna. Det kanske är lagom, så står det på berget där. Kommer köra på sidan. Det är ganska roligt att köra så här, så kör man en meter till sidan. Undrar om jag filmar en diket. Undrar om du var uppe på det där berget eller på det här berget, Magnus, ja. Jag var utan bromsar, det var huvudet uppe. Fick jag stänga av motorn, tändningen, stänga av tändningen och så åka ut på berget. Då bromsade jag med spetan uppe, utan av tändningen. Och hade motorn igång och det gick bort. Det var inget roligt. Man kan få bromsa bort lite snö i dem. Man pressar ut krossarna och ramma. Yeah.
lite pepp.